Äter du själv? Nej. Ska du äta lite till? Så gör man, ja. Duktig du är. Åh, du är duktig. Titta vad du är duktig. Är det gott med risgrynsgröt? Är det det? Mm. Åh, du är duktig. Alice? Alice, då behöver inte vi mata dig mer nu då. Då kan du äta själv.